Hejsan. Det börjar närma sig februari månad. Och i februari månad är det dags att rita ansikte. Nämligen ett om dagen plus ett, för det är hashtag 29 faces igen. Här är lite av vad jag gjorde i september månad. För då brukar vi också ha samma hashtag. Och då gjorde jag det på gammal bokpapper. Som jag hade en plan att jag skulle liksom sätta in i någonting. Men det blev ju inte så. Så min idé för februari månads utmaning hashtag 29 faces är bruna papperspåsar som jag tänkte göra till en journal. Och jag kommer till att binda ihop de olika papperspåsarna på ett väldigt enkelt sätt. Så det här är ingenting att sy, utan det ska bara vara enkelt att hantera. Och enkelt att bläddra i och enkelt att jobba i. Jag ska ju ha plats till 29 ansikten. Och varje påse, om jag viker den på mitten, blir plats för 4. En påse tänkte jag att jag skulle ha till fram- och baksida, cover så kallat. Och så har jag då 7 stycken här. Jag gör så att jag låter er lyssna på lite musik medan jag då skär till dem och sådär. Och så bryter jag när det är dags att prata igen. Vi behöver få binda ihop påsarna. Det är remsor av papperspåsen. Eller om man har sån här papperstejp. Men jag är lite petig. Det är inte samma gula färg. Och jag behöver att det ska se likadant ut. Så, jag tar en papperspåse till. Så kommer jag till att skära lite remsor. Vi ser här. När jag tar... Om vi tar de 2 inch, det är 5 centimeter. Såna här. Så kan vi klippa. Vi behöver ju bara ha eller höjden på papperspåsen. Vi behöver inte ha det här. Ska vi vika dem på mitten längs med.
tar vi papperspåsarna och så ska vi vika dem på mitten. Ser någonting? Har ni ingen sån här bikpinne så ta något annat som man kan pressa ihop så att det blir en skarp vikning. Så gör vi så på alla. Papperspåsar, vikta på mitten och mina remsor. Nu ska jag lägga dem i den ordningen jag vill ha. Jag börjar med så att framsidan på albumet blir en där den är botten på påsen. Så där är den där. Så jag fortsätter så. Botten. Det är varannan botten och varannan öppning. Så har vi det. Så. Kommer jag till att skriva här. Fram. Så jag vet det. Det där. Jag ska limma ner en av de här. Öppningen ska vara i ett påsens håll. Och så sätter jag lim. Så limmar jag ner den. Och till det använder jag bokbindarlimmet. För det tycker jag är bra. Sätter du så här. Kan sätta in lite så. Där. Öppningen. Jag vrider lite så jag ser här. Och sen limmar jag ner den kant i kant. Så. Har vi en påse till som då jag ska limma ner där och då vänder jag på den så. Så då sätter vi lim här. Fram. Där har vi satt ihop dem. Där mitten på andra påsen. Och där var den. Då tar vi en ny remsa. Ser efter så vi har öppningen åt rätt håll. Och så limmar vi ner den där. Tar en ny påse och så fortsätter vi se till påsarna är slut.
bläddra och se så att det funkar. Nu ska jag rita mina ansikten här. Men man skulle också kunna klä det med mönsterpapper och sätta in foto och göra ett litet fotoalbum av det. Jag har gjort några sådana här papperspåsalbum tidigare och tycker det är roligt att kunna använda både påsar och kuvert, tycker jag också är jättekul. Och det jag gjorde med den sista påsen var att vända den så att jag har botten utåt. Min plan, det är att på sidorna, antingen här en serviett till exempel, att man kan riva den lite så där oregelbundet. Och sen så gesso på det. Klär gesso då. Och sen ritar jag ansiktet. Och på någon kanske jag tar bara vit gesso lite så där och ritar ansiktet. Och sen så målar jag det med färger. Akrylfärger. Sen har jag bitar av kopieringspapper där jag har rollat på lite färg. Kan man också använda på någon av sidorna. Sen har jag faktiskt hittat gesso till akvarell som jag tänkte testa. Man ska tydligen måla tre lager med denna här. Och när den har torkat så kan man använda ytan som man gör på ett akvarellpapper. Så jag kan ju använda mina vattenfärger också då. Då är jag redo att rita ansikte under hela februari månad. Ett om dagen förhoppningsvis. I hashtag 29 faces. Jag sätter lite länkar nedanför videon till gruppen och vad utmaningen går ut på. Om ni själva är sugna på att rita ansikten. Tack för mig. Hej då!